Imorgon. Nej, det finns inga goda mål. Du är... Ja, jag tror du är besatt av nattens första. Inte utan natt, faktiskt. Ja, ja, men det, även den här tiden på dygnet ska utforskas emellanåt. Så... Ja, nu då. Men den är lika trist som när jag kommer ihåg den. Det är i alla fall det tidigaste vi någonsin har gjort det. Ja, det kan du hitta fan på. Mm. Det... Ja, ny vecka. Ny vecka. Efter midsommarhelgen. Jo. Det vart ju lite sådär... Är det ju lugnt och fint? Ja. Ja. Resten av världen verkar skruva på. Ja, men de verkar ju ha liksom världens show med. De var inte upptagna med fyra midsommar. Nej. Nej, det är ju faktiskt bara vi här uppe som är. Det är ju alltså. Ja. Stort, det är ju speciellt alltså. Mycket speciellt. Mycket svenskt liksom. Ja, vi satt ju och snackade igår kväll. Vad är svenskt? Ja, ah, jordgubbar. Midsommar. Ja. Och tittar man på jordgubbarna så kommer någon från Sydamerika och framhåvlar fulltron och grejer. Ja, det där är lite skumt alltså. Ja. Men nu är de ju gängkriminella ofta, har jag hört. Jordgubbarna alltså. Ja. De är oerhört gängkriminella verkligen. Får jag se, vad fan det tar vägen alltså. Ja, men det gör det ju, det tar vägen. Det tar vägen. Ja. Det är ett bra vägar faktiskt. Och vägar tenderar ju att leda någonstans. Mm, förhoppningsvis till förståelse. Ja, men det kan man det ju säga. Det är en trevlig väg faktiskt som leder dit, det tycker jag. Ja. Insikten och sådär. Ja, men det är ju en bra grej. Det håller jag med om. Sådär. Vad ska vi säga? Vi kan säga att det är den 24 juni. 2024. Minsan. Ny vecka då. Ja. Otroligt egentligen hur det dras ihop åt ett specifikt håll hela tiden nu är det. På olika sätt också genom alltså, olika infallsvinklar på det viset. Det egentligen är ju inte så otroligt, men många kommer uppleva det som väldigt otroligt. Ja, eller hur? Ja. Jag tycker inte det är vidare otroligt, tvärtom. Ja. Tycker det är fullständigt logiskt. Och vi måste ju så att säga ta tag i våra issues där. Mm. Och en av våra issues här i Sverige, det är ju det här med kropp och själ då. Ja. Det kan man säga. Men utan ja, själ så är det inte så mycket mening med kroppen. Och utan kropp så blir det ju lite svårare med själen också. Möjligtvis att själen kan leva vidare, det vet vi inget om så liksom. Nej, det är den som vi har en själ, men det är helt säkert i alla fall att utan kropp så blir det inte mycket till fysiskt liv. Nej, det blir ju inte det. Ja, så är det ju. Det är ju sant. Alltså. Och man får säga i det hela landet så ja, det är mer kropp än själ. Mer ja, fast ändå är det ju ett motsatsförhållande där med kroppen, för det folkhälsan i den meningen har ju inte exakt utvecklats i en positiv riktning. Nej, det kan man inte säga. Det kan man inte. Det är därför jag säger, det är mer kroppen själv. Mm. Mm. Ja, jag vill nog påstå att det här med neuromuskulär intelligens kommer att växa något helt jävla dramatiskt här. På kort tid är det också. Det kommer att fästas om en massa saker. Det kan nog bli så. Det skulle inte förvåna mig faktiskt. Nej. Hur mycket jag än motsätter med det där med fysisk träning. Så, men det är ganska viktigt alltså. Ja, det är det. Mm. Det är det. Faktiskt. Så kära ni, det varmaste av tack för er medverkan i det här folkbildningsprojektet. Och tack för gåvor på Swish och Patreon och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Mm. Mm. Och gör era kroppsövningar. Ja, precis. Alltså. Det kommer nog. Tänk på men, vad ni äter. Ja. Det är det som jag sa häromdagen. Så liksom, tydligen får man gå genom livet antingen med träningsverk eller med oträningsverk. Det, det verkar man det lite så. Det verkar lite, ja. Precis. Ja, jordgubbar, ja. Ami tog emot ett kilo knark varje vecka. Narkotikan flödar i samhället. Aftonbladet har pratat med gängkriminella Amir som berättar om hur krogar tillåter knarkförsäljningen.
Ingen bryr sig om någon annan. Man vet att man aldrig kan lita på någon i den här miljön, säger Amir. Mm. Ja. Tänker du ha blivit det? Tänker du ha blivit, ja. Mm. Det är nästan som om, vad ska man säga? Det är nästan som någon har låtit växa fritt de senaste decennierna. Det här. Inte ja, men så kan man säga. Det verkar som att när Kadhammar där i 2023 skrev om krogpersonal som inte ville liera sig med den organiserade brottsligheten. Det fanns sådana med. Ja, det var konstigt. Ja, i det här landet faktiskt. Ja, lite grann så var det. Ja, det här är underligt. Udda fågel som ja, du sa. Ja, precis. Och i de här flödena, det är ju märkligt. När ticonderogerna börjar komma upp, de heter det, de där båtarna. Konderoger. Ticonderogor. Ticonderogor. Ticonderoger class, det är en robotkryssare kan man väl kalla det för. Mm. Och ja, nu ska de så att säga tas bort, tas ur drift eller vad man ska säga, avvecklas systemet. Aha. Det är Tomahawk-missiler, det är lite för... Det är gammalt. Det använder de med råtygen. Ja, man hör nästan. Ja, precis. Tomahawk och skudd liksom. Ja, just det. Det är vad man kommer ihåg. Precis alltså. Och det går inte att ersätta dem i takten. Med den kapaciteten så att säga. Så hela... så att säga planeringssystemet eller logistiksystemet då i det här med indirekt eld och sådär, det spricker där alltså. Ja. Och hur kan man göra en sån planeringsmiss? Gör man inte. Nej, gör man inte. Det kanske ser ut som så. Ja, men precis. Det har nog inte missat. Alltså. Det kan ha någonting med de här sumbaltjågarna att göra. Det kan någon ha... som inte är kompatibla. Men någon... Ja. Så kan det vara. Mm. Så kan det vara. Och vi har ju svävat runt lite där med jag ska inte säga kulturen. Jo, det ska vi säga. Vi ska visst säga kulturen. Precis. Vi ska berätta vad kulturen ska vara för någonting. Och det är med viss nödvändighet så att det måste vara på det viset. För annars blir det inte samhällets möjliga långsiktiga överlevnad särskilt möjlig om man säger så. Det går inte så. Mm. Man får tänka på det där lite, men antingen måste det finnas någon form av altruistisk ådra i grunden eller flödet eller riktningen eller vad man ska säga. Eller också är det ju inte så, då blir det ju inte riktigt långsiktigt ändå. Och det är ju mer enskilt alltså, till en enskilds parts nytta. Och det här sätter ju alla de här teoribildningarna om... ismer och sådana. Ja, det sätter ju det på huvudet. Ja, ja, ja. Va? Mm. Man får inte nästan... minst då när du har det ekonomiska systemet. Nej, då blir det ju som guidar, nu blir det ju väldigt tydligt i det här fallet då. Hur det är. Mm. Mm. Och det här fina exemplet då, som du håller det med, alltså med. Men om de får 100 miljoner var allihopa. Vem är det som ska göra vad sen och varför? Exakt, det kan man ju fundera på. Om alla får 100 miljoner. Och så tänker många, ja men fan, då åker jag till Bahamas och semester. Ja men fan, ska jag flyga där dit då? Piloten har också 100 miljoner. Mm. Det blir ju lite... Alltså, värdet på pengar är ju egentligen bara någonting i förhållande till andra människor. Mm. Och det är ju så djupt man måste ner i det här och titta alltså. Ja, pengar har inget värde i förhållande till älga. Det har däremot mindre än man tror ofta. Alltså. Ja, mindre än man tror. Men naturresurser har faktiskt det. Ja, det kan man säga. Det kan jag höra. Så. Ja. Det handlar om realvärden alltså. Förädla realvärden. Och det här måste man ta tag i. En av de här grejerna vi pratar om är ju liksom de här svenska sakerna som små grodorna som visar sig vara en fransk i botten någonstans i alla fall. Och sen huruvida vem som har gjort vad i det här. Det finns häpnadsväckande olika versioner på det här. Men det är klart, du har skrivit nidtexter sen då till den här melodin. Mm. Så det verkar inte så där våldsamt svenskt. Nej, det var ju inte gudsvenskt det heller. Det svenska verkar tydligen vara att snacka skit om andra. Sätta text i deras låtar och tala om för dem vilka jävla grupper de är. Mm. Ja, det verkar det vara. Ja, det verkar svenskt. Mm. Ja. Ja,
Lite märkligt nästan alltså. Små grodorna, ja. Jaha, och det amerikanska hangarfartyget Dwight D. Eisenhower som legade i Röda havet sedan 23 mitt i spänningarna i Mellanöstern är på väg hem nu enligt Pentagon då. Och den här insatsgruppen då som ledd då av Dwight D. Eisenhower, hangarfartyget, alltså kommer att ersättas av en insatsgrupp av med Theodore Roosevelt som badanka. Mycket dyrare. De byter badanka helt enkelt. Ja, du menar, det meddelade CENTCOM. Houthierna har upprepade gånger aviserat attack mot hangarfartyget, men Pentagon förnekar det här. Jag vet inte. Det verkar väldigt rörigt alltså. Det verkar smårörigt. Det verkar som att vad ska vi säga, befälsordningen ska man kanske säga, men befälskedjorna inte håller streck riktigt i förhållande till vad som uppges alltså. Det verkar som att man håller på med någon form av jag vet inte vad ska jag säga, samverkan med främmande makt kan man nästan säga. Ja, så kan man. Ja, det är spännande det där. Ja, det är det krig. Det är den här krig, kära du. Ja, jag glömde det. Jag glömde det. Ja. Jag förgick mig i tanken. Mm. En annan kul överraskning som jag hoppas att du hann se. Jo, det hann jag. Det hann du se i alla fall. Ja. Då tänkte du, men det där såg jag igår. Nej, det är riktigt, men något åt det hållet. Ja, ja. Och jag tänkte att ja, man kan göra så också. Mm. Jag tror inte alla kan det. Nej, men håller med om att det är lite komiskt hur... Ja. Vi får berätta för folk får vi titta på också då kanske. Det är en snubbe det, som det gör. Är en rörelse alltså det här. Och det handlar om... Höftrotation i deluxe, alltså i kubik. Ja, och... Ja, principerna bakom det där då förklarades igår och sen så kom det upp en sån här i flödet direkt då. Ja, tänker jag så. Det är fantastiskt. Och man kan väl säga också att det där är ju oändligt mycket bättre på alla sätt att visa än att hiva upp 300 kilo i luften. Mycket? Det var ju så. Det. Ja, mycket. Träning bör ske med träning bör ske för att hålla dig frisk. Ja, grundat på omtanke om din egen organism. Absolut. Man kan säga så här, om jag tar hand om jag själv för dig så får du ta hand om dig själv för mig. Ja. Så kan man absolut uttrycka det. Så kan man säga. Och sen dyker de här... Solöppna då. Ja. Det är ju Biden, han stod och ser bortkommen ut. Folk står runt och svänger just och klappar händerna och Biden står där. Ja, men är inte det lite konstigt att det kommer just nu när vi pratar om såna här dramatiska förändringar och så att säga... krigsscenen liksom målas i allt grällare färger. Ja, det blir högre och högre krigsretorik och han framstår som mer och mer efterbliven senil. Mm. Alltså Och hon flamsar där till vänster där, Kamala. Kamilen, ja. Ja. Jag vet inte. Det är väl den enda människan som kan få Biden att sitta kvar för de vill ha henne mindre. Jo, men samtidigt han börjar bli för jävligt. Ja. Nu är det ju sån här resurser, så att säga, kvartssamtal eller så här på torsdag va? Jajamän, ja. Men man ser ju också, de fick med vithustaleskvinnan där, hon stod ju senast som var någon film med henne. Det var ju deepfakes. Ja. Ja, då kommer ju media och det var deepfake. Här är en oediterad eller råfilmen då från samma. De är exakt likadana. Ja. Exakt likadana. Fast de hävdade den övre då var fake och den andra. Ja. Makalösa tider alltså. Ja, Kenneth Gustafsson uttrycker sig så här, snack om malplacerad. Ja, man kan väl säga det. Men det känns ju nästan som att det är lite väl tydligt. Ja, det är lite väl tydligt. Det här är optik för de döda. Ja, det är det. Det är det faktiskt. Det är det alltså. Konstigt alltså. Fascinerande. Man zoomar in också. Ja, det kanske är det hela tiden alltså. Kanske det. Det verkar som någonting ska visas helt enkelt. Ja, precis. Verkar ju som det. Det verkar inte vara just så mycket annat. Nej.
det verkar vara lite filmkänsla av allt ja. Välregisserat som skulle kunna uttrycka det. Och så när jag vill inte pusha ljuden tillräckligt hårt då sista dagarna så jag tar väl den här med Khabib eftersom den kom Khabib, upp då. Ja. Ja, och han tycker liksom han tycker att Vladimir Putins huvudsport är bra alltså, ja. På det viset. Alltså det är väldigt stort antal nationer med i det där. Och, ja, nästan 180. Ja, det är nästan Eriksson-klass på det där. Vet du. Ja, precis. Faktiskt. Och Johan säger ju, om han har fått välja en annan sport så hade han inte haft ljud. Alltså, just för att det är så stort och alltså. Konkurrensen är störst helt enkelt. Ja. Ja. Och sen kom det en konstig sådär. Alltså, så såg du det som jag delade från dig. Alltså. Och jag skrev inte heller något. Vad fan ska du säga? Så jag kan läsa rubriken bara här. Banklån finansierar ungas semester. Jag ska låna 70 000 från TV4. Ja. När semestern närmar sig och plånboken gapar tom väljer mer än var åttonde ung svensk att ta ett lån för att få ihop semesterkassan. Det är över 12%. Ja. Gillar de som går på psykofarmika kanske? Nej, jag vet inte. Alltså, det är... Vi vet ju inte ens om det är sant. Det kan vara en optik också. Det där för... Men det är garanterat att det finns de som gör det exakt så. Ja, det tror jag. Saker, ja. Men samtidigt så, hur ska det gå till annars då? Nej. Visst. Om de inte gör så där och alla andra lånar, men då är det ju tvärstopp. Ja. Så är det. Det är ju speciellt alltså. Men det är ju inte därför de lånar, för att det inte ska bli tvärstopp. Det är det verkligen. Ja, men det är ju svårt i de här skuldmättnadstiderna. Det är ju med att krångligt. Få det här att se trovärdigt ut. Det är svårt nu. Ja. Det har väl alltid varit svårt, men ja. Nej, jag vet inte riktigt vad man ska säga. Men jag tror att våra tittare faktiskt ser igenom det här. Sen kom det en jävla bra grej. Kom ubåten Näcken då, liggande i Karlskrona här. Näcken, det stod heter Najden eller? Nej, ja, det kanske. Nej, ja, men det, Najad, ja. Ja, ja. Men här är alltså finessen. Man kan kolla på ja, kommentarerna på originalartikeln, det är ju inte, det är inte en enda bokstav rätt eller? Okej. Okay. Nej. Säger jag. Fel allting alltså. Uh-huh. Ja. Det där är en tydlig ubåt, det kan man se. Ja, det som står omskrivet om i den här, det är ingen ja, sån alls alltså. Nej. Göteborgsklass jagare alltså. Ja, det står ja, det. Ja, visst. Destroyer står det va? Ja, ja. Och hastighet över alltså 30 knop. Ja, men det finns la ubåtar som gör 30, men det är den, inte 79. Det tror jag inte. Ja, nej, det här är inte ett jävla rätt alltså, det är jättekonstigt. Ja, det var. Det är AI-genererat, förstår du? Det måste det vara. Mm. Så då kommer det både fågel... Men det är väl flygfiskare, vanliga fiskare och flygfiskare. Ja, konstigt alltså. Ja, vi får se det. Men jag såg någon som hade snabbmåts. Mm. Det var McDonalds, jag vet inte vilket. Men de provade sån här röstigenkänning och AI. Och kunderna fick glass toppad med bacon. Så, men samtidigt med det sagt liksom så här så... Vi vet ju hur det är med den här tekniska utvecklingarna. Nu har vi fått det här hos allmänheten. Vi har inte den bästa versionen och innan vi fick den så var den hemlig i flera led bak. Mm, precis. Och ändå är det såna här... Ja. Ändå serverar en glass med bacon. Nej, jag vet inte. Nej, det här är lite kul alltså för han börjar prata om de här gummi... som man sitter vid eldrören då i kanontornen på ett gammalt. Man gummiskinkar. Ja, men visst. Alltså USS Colorado. Med Scott Ritter som är vanliga. Ja. Och det är därför väldigt kryptiskt. Alltså vad menar han? Vad är det här för något? Alltså, varför börjar jag prata om sånt för? Helt plötsligt, har det någon bäring på någonting? Det har det aldrig säkert. Ja, det har det. Har det aldrig säkert. Och man kanske ska fundera lite. Varför fan säger jag sådär? Ja, det vad menar? Har det med kanonerna att göra? Kanske artilleri? Eller
någonting med, ja, det finns massa olika saker man kan lägga in i det här. Det gör det naturligtvis, problemet är bara, kan man inget om artilleri och kanoner och sånt där, så är det ju svårt. Och, ja, men man kan vara helt säker på att det är en sån kille som har engagerat sig så mycket i de här frågorna, kan förmodligen kan lite mer då. Det kan man vara ganska övertygad om. Ja. Och man kan också vara ganska övertygad om att eftersom man väljer att ta upp någonting så vill han nog säga något. Vill han nog säga något alltså. Han skickar någon signal i alla fall. Och vis av erfarenhet är det inget bra att sitta här och rabbla svar, va? Det har aldrig varit en väg till framgång i folkbildningen. Men ett tips är i alla fall att ta namnet på båten, googla den, läs viken som det finns. Det brukar vara en ganska så rejäl sesamöppnare, va? Vilket jag inte har gjort ännu, för jag har inte hunnit, för jag har inte ens vaknat här. Ja. Och det verkar som att det blev liksom stopp i hela Balkans kraftförsörjningen här också. Ja. Likadant i Mellanamerika i sidan, det har de också haft lite. Det de har i alla fall gemensamt allihopa, det är ABB. Det, så är det. Och Ericsson. Ja. Ja. Inget ABB utan Ericsson, verkligen, så är det. Nej, det går ju. Telekominfrastrukturen och allting. Så. Ja, och nu kryper det fram med sand då här att kongressen, det är svinmutat överallt. Och de gör insideraffärer på sin egen politiska informationsfördel. Mm. Och ett av de värsta exemplen, förstår du, det är hon. Granruskan där, Granholm. Stod förvånande att hon har legat Jennifer i på Granholm, den och det, hennes lilla bussföretaget då som gör elbussar, eller kanske inte gör det längre, kanske är mera konkurs. Men hon har tjänat slant på de där aktierna, sägs det då. Men problemet är att på alla de här åren då som det här har funnits nu, hon har ägt aktier, så de har ju liksom gjort hela 80 bussar. Nästan lika många som det finns aktier, misstänker jag. Ja, men du, på tal om elbussar och så Northvolt och grejer, så här, den läggs ju ner. Det är tydligen en jävla överproduktion så här nu på batterier då. Ja. Det skulle inte kunna vara så att det är en jävla underefterfrågan på fordonen. Va? Jag vet inte alltså. Nej, jag bara kastar ut det. Alltså. Som igen, det är tidigt på morgonen, jag har inte riktigt koll på tankekedjan. Och så kommer det en sån här konstig grej, alltså den här Gmailen där då. Mm. Som satte massa rekordmedaljer och grejer så här. En manlig simmare som tycker han är kvinna. Lia Thomas, eller Thomas. Ja, förlorar alltihopa. Ja, man gör det. Och vad gör han? Det är så fantastiskt. Det ska absolut. Det ska jag ha då. Fan inte annat än stryk. Nej, det ska inte ha det heller. Så, men här ska det inte ha några biologiska män som tävlar i simning mot kvinnor. Det är ytterst få tävlingar sådär som män och kvinnor. Alltså, när det gäller fysiska förutsättningar, då ska inte män. Det börjar låta som Ernst Günther alltså. Det. Han ska vara förnuftig. En skådespelare. Han har den melodin i talet eller retoriken. Så kan man säga. Härmar han inte, för jag vet inte vem. Nej, det vet jag inte jag. Men hur svårt ska det vara? Alltså? Mm. Biologiska män som tävlar i fysiska sporter mot kvinnor. Nej, det ska vi lägga han i. Men jag menar, det är ju inte vi som ska behöva ställa oss upp och förklara det här. Det är på faktiskt det kvinnliga könet. Att ja, men det är ju lite meningen. Ja, jag tycker det är bättre. Mattias Werner Denneberg säger att, eller skriver så här, det var nog optik från början i det här, trots allt. Ja. Att dra det till sin spets och få människor eller folk att reagera. Mm. Det kan jag hålla med om. Och är det på det, och det kan ju vara så, då måste man ju säga att det är inget gott betyg åt mänskligheten att de får gå så jävla långt. Nej, men det är ju ingen, nej precis. Sådär, alltså. Va? Det är fan bedrövligt pinsamt är det. Ja. Och sen är Scott Ritter i farten med ryska atomubåtar. Och det verkar som det här drar ihop sig när det gäller ubåtar och de här utanför Kuba och Kuba-reprisen och allt det. Jag har varit inne på det några gånger. Ja, i oktober snart. Ja, han två liksom. Något som är lite roligt, den här ryska, det är tydligen Oscar den andra klassen. Ja, så kan man ju nästan säga. Det står ju. Ja.
Okej. Okay. Oskar den andra. Vilken ryss hade de som ett Oskar var nummer två? Nej, det hade de ingen. Nej, jag tror inte det var. Skönt namn. Konstigt alltså. Mm. Vet man ju inte. Men Oskar den andra som fick lösa ut Wallenberg i alla fall. Så var det. Så var det. Gjorde han glatt med krångliga ord? Ostension. Ja, ostension var det. Mm. Storhertigen Henry börjar, vi är inne på kungligheterna alltså, börjar överföra makten till sonen Guillaume i oktober. Det är Luxemburg, det här är också oktober. Tänk alltså. Mm. Och alla de här, när vi är inne på kungar och sånt, vi har det här Luxemburg, Liechtenstein, Monaco. Cool. Vad är det här för jävla konstruktioner alltså? Jag vet inte jag. Men kungar har de allihop det där. Ja, det där är märkligt alltså. Mm. Och det ska bli skönt för honom att få koppla av lite, säger Ulrik. Jag vet inte. Ja, så kan det kanske det var, är så. Och som sagt, små grodorna. Där har vi Napoleon. Mm. Ja. Och det var, man dras till minnes en skröna. Om det här. Det är en historia. Det är ju konstigt alltså. Den kom från franska revolutionens dagar, en kampsång där revolutionen så, ja, för Napoleon och soldater där också. Mm. Och den där skrunan, den går ju då att det var en svensk tjej som kom in på ambassaden i Sverige och skulle ha ett nytt pass eller någonting så. Och för att bevisa sin svenskhet så bar de henne att sjunga små grodorna. Ja. För det är så jävla svenskt. Hon blev tydligen irriterad, gick till pressen. Ja. Om det stämmer. Ja. Och en annan variant, GP försökte med små grodorna, kommer från Näs slott utanför Göteborg. Det finns olika varianter på det här alltså. Jo, det är vem var det så... allvarligt talat? Alltså. Det mest svenskigaste av allting alltså. Kan vi inte ens enas om vad det är för någonting egentligen? Jo, jag vet. Jag har en absolut... perfekt kandidat till det mest svenskaste som finns faktiskt. Och det är det svenska språket. Ja. Utan det finns det inte mycket svenskt överhuvudtaget. Nej, men så kan man väl säga. Så är det. Mm. Men sen när man börjar titta på det med midsommar och jordgubbar och dalahästar kommer fram till också. Men den fanns det ju mest av i den där artikeln vi läste häromdagen ju, i USA, den där staden. Ja, just det. Ja. Ja, där var det dalahästar. De som gillar dalahästar, midsommar och Trump. Ja. Ja, det är ju speciellt när svenska befolkningen står och skriker på att Donald Trump ska mäkla fred med Ryssland. Ja, det har vi sagt det för. Krig med Putin eller fred med Trump. Ja. Mm. Segt våld. Mm. Mm. Och jag har sagt, nu göteborgarna vill ta oss äran för små grodorna, så det tycker jag de kan få. Ja, faktiskt alltså. Och här är en mycket märklig artikel. Ja, den har inte jag läst. Nej, den var 3 kilometer men lång. Men den är rolig, bra med den. Jag ska bara läsa de sista stycken. För det räcker ganska bra. Det här är alltså en kulturjournalist som ger sin syn på det här. Och, ja, hon undrar ju. Jag tror det är en hon i alla fall. Ja, det är hon. Alltså. Vad det är som pågår i Stockholms kulturelit. Ja, svenska precis. Och man kan väl läsa slutet då för att... Det är en sån artikel. Man börjar läsa bakifrån. Ja, det kan man väl följa det här. Alltså. För resten är ju bara en målande beskrivning av det hon så att säga kritiserar på slutet. Och jag tror någonstans att man ska tänka på det alltså. Mm. Vad ska man säga... Vi har kommit fram till en större landsväg och busshållplatsen och ska snart åka härifrån som samhället betraktat. Alltså. Jag kan känna mig som en Kaspar Hauser när jag hör hur de pratar i någon podd om saker som alla verkar känna till, men det brukar å andra sidan gå snabbt att sätta sig in i. Ja, konstigt alltså. Sofia Lille Jönsson heter hon som skriver här. Och... Nej, det är hon som får besök av den här kulturen. Just det, så är det. Ja. Sofia Lille Jönsson berättade hon var hon kritiker. Hon pratade eller... med en granne häromdagen om att vi skulle komma hit. Och han sa då att vår kulturfolket, alltså värd, det var en låtsasvärd.
Det finns ju redan en massa människor i det här landet som köper Jimmie Åkessons bild av klägget som håller varandra om ryggen. Vi kan inte bara ge dem det här, alltså, säger journalisten. Och så. Jag säger inte att alla borde göra som jag, alltså flytta långt ut och inte vara med i det där längre. Men jag tror att journalistiken och i längden demokratin skulle gynnas av om alla i branschen tänkte efter lite på varför och vem vi egentligen gör det vi gör för, alltså. Det kan jag inte säga emot. Jag skulle till och med utveckla det så här då. Jag tror att journalistiken och längre demokratin skulle gynnas om alla i branschen. Jag skulle vilja säga att det gäller alla människor i hela landet, hela världen. Ja, kanske inte bara i kulturbranschen. Nej, kanske inte bara det. Men det gör ju, de får gärna börja och leda, absolut. Det måste till. Ja. Men jag meddelar lite, det skulle föreställa de intellektuella. Ja. Det är tanken så. Ja, visst. Då är det väl de som... Nu har det liksom blivit något tvärtom där. För att man skulle kunna säga så här, om man nu drar det dit hän då som hon gör, så kommer vi in på det här imperativa, vad skall kulturen vara för någonting egentligen? Mm. För att samhället ska bli långsiktigt hållbart i det här. Och då är det väl så att det... Kulturen måste mana till moralfilosofisk självbetraktelse. Mm. Självkännedom. Mm. Det måste vara så. Ja, det går inte i alla fall att vi har så att nej, men jag vill köra för mitt, jag vill tjäna på det här. Mm. Och alla tänker så, det kommer inte bli något bra. Alltså. Det är inte och vi har något, på något vis kommit till ett läge där det borde framgå kanske med lite större tydlighet för fler just nu. Det gör det. Det gör det också. Fler än någonsin. Absolut. Så är det också. Och vi är ju inne på den stiken, så det kommer att bli mer. Ja. Men det är ju precis som du säger, det är därför man kan säga att en kultur ska bygga på det. Ja. Därför annars dör vi. Ja. Det är inte svårt. Som art då alltså. Ja. Om den inte bygger på det så kommer vi utrota oss själva. That's it. Ja. Så är det bara. Mm. Och... Det där är ju en tanke som är lite svävande för många kanske, men icke desto mindre är den helt avgörande nu. Så länge den svävar så går du greppan i alla fall. Men jag får göra det här lite tydligt hur optik man spelar upp de här optik eller optiska scenerna då. Framför oss så skriver man då öppet i Omni så här, valet i USA, valrörelsen. Planen framställer Trump som en makthungrig brottsling. Och Joe Biden och hans stab kraftsamlar inför debatten mot den republikanske presidentkandidaten Donald Trump under natten till torsdagen. Det här kvartssamtalet alltså. Och ett internt dokument som NBC News tagit del av är taktiken i Biden lägger att ställa USA inför ett vägval. Ena vägen leder till Joe Biden då, som kämpar för folket. För det vet ju alla nu att det gör Joe Biden. Ja. Ja. Han har aldrig gjort annat. Nej, precis. Alltså. Har utvecklat det ordentligt. Ja. Den andra vägen leder till Donald Trump som ska framställas som en dömd brottsling som kämpar för sin egen makt på bekostnad av folket. Är det någon på allvar som lever i den? Ja, det finns de som på allvar fortfarande lever i det, men de blir färre och färre. Det blir osant. Så är det. Och fler och fler. Ja. Men när det skrivs så här på det här sättet, det blir inte färre som tycker att det här är fan knepigt. Ja. Talespersonen för Bidens kampanj, Michael Tyler, säger att man också kommer att fokusera på frågor som rätten till aborter, demokrati och ekonomin. Ja, nyckelfrågor där Trump utgör ett stort hot, säger Tyler. Ja. Den här jävla abortfrågan, det är ju Trump jätteklar. Han hade för delstaterna att göra. Ja, så kan man säga. Så var det färdigt liksom. Det är ingen snack om det. Mm. Det är inte federala business överhuvudtaget alltså. Nej. Det är ju faktiskt bara demokraterna som tycker. Ja. Demokrati och ekonomi. Ekonomi, ja. Frågan är ju vad Biden gör och vad Donald Trump gör. Gjorde. Ja.
Är det otydligt alltså, verkligen? Mycket otydligt faktiskt. Mm. Jag tror inte det blir mindre otydligt efter torsdag. Nej, faktiskt alltså. Jag måste erkänna att jag, det är inte utan att jag ser fram emot det. Herr Holm tycker att, så här, att Bidens S i skjortarmarna är ekonomi och demokrati. Det är nästan lite humor. Ja. Ja, vad gäller abort så är det i alla fall för sent på hans morsa. Mm. Ja, det var onödigt sagt. Och gjorde det ändå. Ja. Mm. Ja. Ja, jag vet inte. Nej. Jag vet inte heller, men det ser ut att rulla på ungefär som jag trodde det skulle. Ja. Schweizarnas budskap på läktaren, we are not Sweden. Ja. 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 Nej, det är de inte i och för sig, så är det, men det finns kopplingar. Det gör ja, men det gör det. Alltså, jag tror att Basel och centralbanker och ABB och ja, Schweizische Bank för ein känns på, ganska aktuellt också, närmare bestämt. Du glömde Ericsson. Ja, det är ett axiom i de här, liksom, det behöver man inte ens säga. Och så, sen har du hon, vad heter hon som åkte ner där? Vinst, nej, Falkengren. Annika Falkengren. Mm. Hon, ja. Ja, just det. Mm. Ja. Mm. Men det är sant att Schweiz är inte Sverige, trots att det är neutralt. Mm. Och sen visar det sig på något vis så här att man har då med amerikanska drönare styrt då missiler. Mm. Mot Sevastopol då på Krimhalvön. Mm. Och där dog ju lite civila då, bland annat barn. Ja. Naturligtvis, höll jag på så här, det lever optiktid. Ja, hade han mandat för det, Biden, tror jag? Inte vad jag vet. Jag heller. Mm. Har Zelensky mandat för? Vem är det som har mandaten där egentligen? Beats me. Ja, nej, inte jag heller. Mm. Jaha. Vi kan i alla fall konstatera att ryssarna kommer nog att höra av sig. Ja, det tror jag. Mm. Ja. Det är nog ingen risk att det bara faller i glömska. Nej. Sådär, nej. Och det är klart, det är ju lätt att se det då, som ett försök från djupa staten att eskalera ihop någonting och få till ett rejält stöd. Ja. Men det blir det. Jag tror inte de är riktigt så dumma ryssarna som säljer dem. Ah, inte på det sättet. Säljer inte hur grova krokar som helst. Nej, gör de inte. De kommer absolut att replikera på det där, men inte så som djupa staten hade önskat, kanske. Ja. Jaha, och mullvaden talar ut. Mitt familjeliv är förstört. Juristen andra Amira Smajik är en av Danmarks omtalade personer nu. Mm. Och hon har då infiltrerat gäng då. Ja, hon har helt enkelt filmat på sitt kontor. Hon var advokat och hade gängkriminella där och företagsledare. Och så hade hon kameror. Som jurist arbetade hon i 10 år med att hjälpa kriminella och komma undan lagens långa arm. Exempelvis genom att tvätta pengar för att visa hur tätt den undre och övre världen hänger samman. Och då lät hon sätta upp båda kameror på sitt kontor och agerade mullvad åt danska TV2s journalister. Tror du det är lite likt som man skulle kunna tänka sig att det fungerar i en stingoperation? Det är det också. Det är också lite likt det där med att danskarna avlyssnar svenskarna. Vi har... Det kommer via Danmark. För det är också någonting med det första man hör innan man ens uttalar som den här serien som upprör hela Danmark. Då, det är värre i Sverige. Ja. Och ändå så där, jag ska försöka se. Avlyssnade ju då amerikanerna svenskarna genom danskarnas. Och jag vet inte hur det gick med han, den där dansken som han åkte, var militär eller underrättelse. Ja, han var underrättelsechef där. Ja, det var underrättelsechef, underrättelsetjänsten. Han sitter väl fortfarande? Ja, gör det, va? Ja, han undrar varför. Han är lite inlåst, men han sitter nog han är under bevakning i alla fall. Så kan man säga. Mm. Ja, det är ju fantastiska grejer. Ja. Och är det sant som hon säger här att hon har gjort det på eget initiativ och här, ja, men då är hennes liv garanterat förstört. Det är helt säkert alltså. Men jag tror att det där är en del i någonting större. Det känns så lite grann. Jag vet inte om jag bara vill hoppas på det eller om... Men... Ja, man skulle kunna säga om det inte är så att det föreligger en jävla massa liknande operationer. Mm. På en rad olika platser och inom en rad olika verksamheter. Mm.
då skulle jag bli mycket förvånad. Ja, och deprimerad. Det är ju liksom själva poängen ja. Med att röka ut den här exakt. Rötan. Det är naturligtvis det går naturligtvis till det så. Och då är inte Gitmo-caset liksom. Nej. Det är inte modellen alltså. Du får låta dem hålla på ett tag så du kan se hur långt förgreningarna går. Och här ja. Och det är så bara. Ja. Direktören för Ryska federationens utländska underrättelsetjänst, Sergej Narysjkin, tillkännagav planerna för den amerikanska underrättelsetjänsten att använda artificiell intelligens mot oönskade stater. Ja, tänk alltså. Gränsen till att börja, det har de aldrig gjort det innan. Nej, de amerikanska underrättelsetjänsterna är på gränsen till att använda artificiell intelligens som ett verktyg för att manipulera allmänhetens medvetande i de länder som USA inte gillar, skulle jag säga. Detta kan bli mycket allvarligt problem för hela mänskligheten. Ja, man kan väl säga att det är ett allvarligt problem. För... Ja, till och med varit under ganska lång tid. Ja, men jag tänkte, det är ju möjligt att militären har en bättre version än den som toppar glassarna med bacon. Ja. Det skulle ju kunna vara. Det vet man inte. Man säger ju inget. Men som sagt, ska man göra det här på riktigt, ett riktigt sätt för att få önskat resultat så vill det nog till att man har planerat lite. Ja. Inte kommer att konstatera nu en massa saker. Nej. Som man redan hade kunnat konstatera vid 100 år sedan. Ja, och de har motverkat dessutom. De är inte kända för att planera så jättekort. Och ska du motverka dem så du är tvungen att planera lite längre. Ja, det ligger liksom i... Det går inte annars. Nej. Ja. Ja, lite mer fart i Mellanöstern också. Ja. Först går ju han... Vad heter han? Hassan Nasrallah. Nasrallah heter han, ja. Först går han ut och säger att vi har vapen nu så vi är klar. Vi kan ta en direkt konfrontation mot Israel. Och några timmar senare får vi uppgift om att Israel, de kör iväg sån här vit fosfor nu mot Hezbollah och attackerar dem. Mm. Vi kommer kanske få höra mer om det redan idag. Ja, vem vet. Ja, det skulle kunna vara så. Mm. Ja. I Dagens Nyheter väntar fler tvångsinlösta hus när NATO rustar. Mm. Och hela NATO rustar upp och ja, vi har väl börjat märka av det där och vi är ju mer fullvärdiga medlemmar nu. Och vi ses som en vad ska man säga, en motorväg mot Ryssland. Ja, NATO. Precis. Det är den bilden som ser i alla fall. Och baser och övningsfält kommer att expandera i Sverige och att vänta fler tvångsinlösa hus och markområden. Och ja, uppe i Östersund där de är oroliga för hur det här ska ta sig vidare i utveckling och så vidare. Det är jättekonstigt alltså. Jo, men det de är oroliga för, det är de är tvungna att sälja sitt hus kanske och förlora en krona eller något. Ja. De är inte så oroliga för att NATO tänker använda det här som en samlingsplats och startbana för att attackera Ryssland. Nej, de tänker på sina pengar. Det är det stora kymmen. Kanske det är ett allvarligt problem. Det är så allvarligt som du hör det naturligtvis. Ja, eller det är så allvarligt det kan bli. Jag menar, det är väl sköt dig själv och skit i andra i. Sin yttersta potens alltså. Ja. Och på militärspråk säger man att Sverige har blivit ett uppmarschområde för försvaret av de baltiska staterna och Finland. Trupper ska kunna ta sig hela vägen från USA till den nordöstra fronten. Och deras väg går i stor utsträckning genom Sverige då. Och så praktiskt. Och det har ju övats nu under lång tid här. Ja. Och så, det har ju mycket som är klart kring det här alltså. Och ja, enligt Sveriges nationella säkerhetsrådgivare Henrik Landerholm är det enskilt viktigt som Sverige bidrar med till NATO just nu vårt territorium. Det kommer att synas på många sätt i människors vardag kring de militärt viktiga områdena runt om i landet. Mm. Det kan man nog tänka sig. Ja. Jag tror faktiskt inte att NATO som ska populariseras bland befolkningen här. Det är nog det verkar inte riktigt så. Nej.
Det ska i stort sett bara vara populärt hos etablissemanget. Ja, det kan man ju säga. Och en bra start på trilaterala kommissionens plenum i Bryssel med toppmilitärer från NATO som är engagerade i de här diskussionerna. Det är Charlie Pitcher som tycker det. Ja, det är jättebra. Toppen, alltså. Och det får han ju tycka om han vill. Ja, men det får han ju tycka. Faktiskt. Och ja, Bilderberg trilaterala kommissionen och Fabulous 300 då, eller nej, jag ska inte greta dem sådär alltså. Men det är ju sådana implementeringsorganisationer. Ja. Det har liksom inte, det är inte så mycket rymdöder och trolldräkter. Nej, det är inte det de liksom kommer på saker och ting. Det är där de blir beordrade, får tillsagt att det här ska det göras nu. Ja, bankernas bristande säkerhet då i systemen då. Eller bristande system hotar säkerheten. Ja. Och bankers oförmåga att modernisera sina system då. Ja, spelar penningtvättare och terrorfinansiärer i händerna. Det anser Finansinspektionen anklagar ägarna Handelsbanken, SCB och Swedbank för att bryta mot internationella regler. Denna överträdelse pågått under lång tid och har fortfarande inte åtgärdats, skriver Finansinspektionen, och kräver att bankledningar och annars då drar de in och drojerna då? Nej. Det kommer de inte att göra. Nej. Jag vet inte ens om eller, har de befogenhet ens att göra det. Vet inte jag. Nej, det vet inte jag. Det är ju liksom att sätta landet i men frågan är ju helt enkelt, vad har de då för åtgärder att ta till mot bankerna? Nej, men de har ju böter och sånt där. Alltså, men jag menar, de kan egentligen bara säga nej. Mm. Vem är det som bestämmer om de där tre som äger det här då? Men kanske är den frågan man vill ha fram då. Är det bra att det är enskilt ägande på ett enskilt intresse som styr och att det här enskilda intresse är enskilt vinstmaximerande? Det är alltid den här frågan som kommer fram till mig när jag läser om sånt här. Ja, det brukar faktiskt vara så. Och poängen kan vara med detta att fler och fler människor ska komma fram till det där. Ja, det tror jag faktiskt att det är. Skulle kunna vara så. Ja. Och vi drar av oss stort till stacken här genom att alltid hålla på och påpicka och köta om det där. Ja, under lång tid har vi gjort det också. Mer än en kvart. Ja. Och tidigt på morgonen också. Ja. Ja. Och banker, ja. De skapar ju rätt mycket nytt då. Nej, men det har jag sagt. Ja, alltså, vad producerar en bank? Det har vi tagit in. De producerar skulder som är räntebelastande. Ja. Eller som han, nissen, vad fan får vi för pengarna? Du får skuldmättnad, får du för pengarna? Östling, ja, just det. Mm. Jag är med honom på Facebook, tror jag, fortfarande. Okej. Okay. Ja, faktiskt. Någon ska han vara det. Ja, familjen som äger hela Europa, familjen Wallenberg, så med Wallenberg då, och så vidare, så vidare. Det är ju lite märkligt det där. Ja, alltså den där filmen i slutet så blir det ju rena hyllningsfilmer nästan. Så där. Men det är inte det som är på poängen, är att nu finns det filmer om Wallenberg. Mm. Det har inte funnits för. Börjar man titta i det där så kan man ju inte komma till en annan slutsats. Det här kan ju inte vara helt lyckat för samhället. Inte om man har lite fungerande hjärna i alla fall. Och det franska fartyget FS Mistral alltså. Har deltagit i militärövningen Baltops 24 tillsammans med bland annat svenska enheter från både Stockholms och Älvsborgs amfibieregemente. Fartyget är 200 meter långt eller 2 meter brett och kan bära upp till 16 helikoptrar av NH90-klass samt 4 landstigningsfarkoster enligt Försvarsmakten. Och det här eskorterades här från Kapellskär i Stockholms norra skärgård och in genom Oxdjupet och så vidare förbi Vaxholm och sånt här. Mm. Och polisen eskorterade den här farkosten då. Ja. Och den där har ju en väldigt, ja, den är väldigt, väldigt, väldigt speciell. Den här historien bakom den där. Och den här farkosten togs alltså fram för att säljas till Ryssland.
Av fransmän. Av fransmännen, ja. Och den blev ju världens väsen då. Den fick inte säljas dit, så den säljs i Egypten istället. Så var det. Ja. Och där fick man, hade man lite tur, alltså, måste man säga. För de, sådana här saker byggs ju runt vapensystemen. Det är vapensystemen som är själva anledningen att det finns en farkost, så att säga. Man kommer inte på att man ska bygga en farkost och sen kommer man, funderar man på vilka vapensystem. Det är tvärtom, alltså. Mm. Men det här var ju byggt av för att passa då ryska helikoptrar. Mm. Typiskt i den utsträckningen till och med kontakterna är avpassade. Alltså, så nog. Ja. Men det gjorde ju ingenting för egyptierna, för de fick passande nog köpa just de helikoptrarna. Ja. Av Ryssland istället då. Fick de? Hade de tur, ja. och man skulle ju kunna säga så här, det är ju som en någon har ställt hit en 200 meter lång parkeringsficka nästan. Mm. Faktiskt. Det kan man ju säga. Ja. Färdig med eluttag och allt. Ja, vi får lassi. Ja, vi får. Jag blir lite förvånad om hon ligger kanske rätt hårt så drar vi där. Ja, det är så kan det säkert vara. Hon håller sig till trakten alltså. Ja, så. Ja. Det kan vara en, jag vet inte. Det skulle ju kunna vara avskräckelse för någon som behöver bli avskräckta kanske. Kanske finns några sådana ändå fortfarande. Ja. Ja. Man kan enkelt få dem att omformulera vanmäktigt fransk skrytbygge som söker tjänst som måltavla för ryska cypersoner. Jag tror det räcker med att man skickar dit en båt som det står polis på. Ja. Om jag uttrycker mig som så då. Ja, vi får lära sig. Ja, och så säger man, vi ska ha den här nu. Man kan ju säga, man kan säga så här också. Mistralen kanske är ett bra objekt för en falsk flagga. What? Fast det tror jag inte. Men de kanske redan har betalt den. Man vet ju inte. Kan vara så. Ja. Ture Nermans häfte på KB är ett litet epos om moral. Och om 1940 års män handlar det där. Och det synes återkommande behöva påminnas om dessa trevliga herrar som, citat, disponerade över vårt folk och dess framtid utan att det blev tillfrågat eller upplyst om sanningen. Eller som Publicistklubbens ordförande Ivar Överström i en politisk debatt 1940 i andra kammaren. Så vackert uttryckt det här. Vi tidningsfolk vill ju inte undandra oss skyldigheten att giva regeringen absolut erforderliga medel för att skydda legitima och statsvårdande intressen. Tage Erlander säger det kanske det mesta i det här med sitt uttryck. De mörka åren i Sverige började sannoliken ingalunda vid krigsutbrottet. Och nu har väl måhända tiden kommit för att betala räkningarna för denna tidigare undfallenhet till moraliskt handlande. Ja. Falska solidaritetens altare, någon? Ja, men det är kanske dags. Det här skrevs 1910. 2010. Ja, du löpte på bloggen 2010. Ja, precis. Ja, det blir mycket omvälvningar nu. Alltså. Ja. Och Donald Trump, han tänker helt enkelt... Ja, amerikanska staten kommer bara adressera människor efter 2020 när han blir president. Mm, men det blir inte mycket annat. Alltså. Det blir bara tjejer och killar, herrar och damer. Ja. Liksom. Det finns inga annat. Det är färdigsnackat om det där. Hur ska det gå då? Det kommer gå för jävla. Men han blir överbefälhavare. Hur ska vi ha med militären och Pride-tåg? Hur ska det gå? Ja, nej, låt Lars som en kuriosa fortsätta. Men vårt troligtvis bara för världen och se liksom vad roliga de är. De kan hoppa små grodor också. Exakt. Ja. Ja, nej, det blir ju som det blir. Ja. Och inte med emot. Ja, men hur många är det som på fullt allvar står upp för den här jävla 68 olika kön? Och... Ja, nej, det vet jag de inte. De är alldeles för många, alltså, men de är inte så många att de är fler än något annat. Nej, det är de inte. Nu får deras tid i solen ju. Ja. Faktiskt. Det var slut på det. Och med det här, som kontext vinner Biden
poströstningen alltså. Med 90%. Och rebellet kan starta. Ja, jag undrar, jag blir det så. Nej, inte sånt. Det tror inte jag heller. Blir det valbart till USA så blir jag helt övertygad om att det kommer att bli ett pappersval då. Genomföras under kontroll faktiskt. Men det återstår att se. Ja, och gäng bjöds in till hemligt möte med Göteborgs politiker. Ja, och polisen. Ja. Polisen bjöd in. Både politiker och gängkriminella. Det är också. Så drack de saft och käkade kakor. Ja. Paula tar det så här alltså. Kanske det inte var första mötet. Kanske mer än sista mötet. En snygg tagning. Ja, men, ja, men så skulle det ju kunna vara. Så skulle det absolut kunna vara. Ja. Kan man tänka sig. Ja, så kan det vara. Vi får se. Och sen kommer Bill Maher här alltså. Mm. Ja. Ja. Och Andrew Cuomo. Jajamän. Och de är helt enkelt överens båda två. De är överens om att den här jävla hasch rättegången mot Trump med haschpengarna där till porrstjärnan, den skulle inte ha varit överhuvudtaget. Och de noterar ju också att konsekvensen av det blir ju att Trump fick så mycket pengar så liknar ingenting. Och människors förtroende för rättsväsendet, det är bara ja, ut genom fönstret. Ja. Tänk att det är de två som sitter där, ärkedemokrater. Det är konstigt. En mediasnubbe och en gammal New York. Ja. Borgmästare då. Som var nu, ja. Det verkar som att demokraterna börjar känna att nej, men nu får det väl ändå räcka med Joe och Pamela Kamala eller Pamala. Det verkar som att de får hjälp till vägen att känna det. Ja, ja. Ja, då måste de här ha varit med på det här. Ja. Ja. Det, någon gång längs vägen i alla fall så har de hoppat på. Ja. Och, men det måste ju vara så här också. Du kan inte hålla på. Vi måste ena. Ja. Det är det som är, va? Precis, och då måste det man enas om vara så att säga otadligt. Det går inte liksom att... Det underlättar om det är sakliga grunder. Ja, men jag menar, då, om man då tänker sig då att man så att säga, pratar om sånt som faktiskt alla kan hålla med om. Alltså, som till exempel att men nu är systemet skuldmätt och de här konsekvenserna följer av det. Va? Och så vidare. Då bör man göra så här då i det här läget. Det här har vi problem skapade av ett enskilt kontrollerat räntebelastat allmänt betalningsmedel. Då kanske lösningen är att inte ha. Skulle ju kunna ha. Men då blir det nästa, hur ska det gå till? Via lagar och regler, precis på det sättet som ni gör nu. Ja. Det är liksom ingen skillnad på det sättet. Det är bara syftet bakom som ska ändras. Precis alltså. Ja. Skitsvårt. Och, men sen med det sagt så naturligtvis kommer det blir skuld att skriva. Alla kommer att vara göglåda. Vi får se hur fan. Ja, Viktor Orbán han i bestämda ordalag då pratat om den tyska politikern Manfred Weber som leder Europeiska folkpartiet som fick majoriteten av platserna i Europaparlamentet. Enligt Orbán är politikern Belzebub, det vill säga demonernas första från Nya Testamentet. Han kallar det också förkroppsligandet av Sorosplanen. Jo, ja, det var konstigt, hörru. Ja, och Belzebubs lilla tjänare är EU-kommissionens chef. Den urusla. Von der Leyen, ja. Och tillsammans skapar de en militant pro-migrationskoalition. Det är därför antalet importerade migranter i EU ökar och antalet vita kristna minskar. Det är ju väldigt dramatiskt sagt, är det? Det är det. Ja. Det är inte politiskt korrekt, det kan man inte säga. Nej. Det är ju konstigt alltså. Frågan är, har han rätt i sak då? Det kan man nog faktiskt sympatisera. Det är svårt med, att säga emot. Han säger det på faktisk grund. Det är det. Mm. Han säger sådär. Även om man tar i alltså, så är det svårt att argumentera emot det på en saklig grund. Ja.
konstigt alltså. Och man tar från rysk sida upp den 22 juni, det är minnes- och sorgens dag i Ryssland alltså. Mm. Det stora fosterländska kriget börjar då. Då tyskarna attackerar, ja. 41. Mm. Hitler räknade med blitzkriegsstrategi. Barbarossa-planen inbar att besegra Röda armén och besegra Sovjetunionen inom några månader med hjälp av blitzkrieg-taktiken som hade varit felfri fram tills dess. Alltså. Den här var ju känd, den här operationen, av något annat lands underrättelsegubbar. Den diskuterades på ön Särö i Göteborgs skärgård då, mellan initierade parter som också kände till det här av någon jävla märklig anledning. Mm. Ja, det var ju Börling förstås och kryptoknäcken. Har man matematiska genier inom landets gränser, så blir det ju så. Alltså. Då är det inga problem. En sommarstuga, lite papper och penna och ett geni bara på siffror. Så. Ja. Max 2 veckor. Vet du. Ja, det var tydligt det. Ja, mm. Det är helt tydligt att så var det. Alltså, har du sagt det? Ja, det stora fosterländska kriget varade i 1418 dagar och nätter och slutade 9 maj 1945 med Sovjetunionens seger och det fullständiga nederlaget för länderna i fascistblocket. Ja, det kan man ju minnas, och så kan man minnas på vilka som, eller minnas vilka som låg bakom vad i det här alltså. En annan sak kan man kan minnas, det är också att av alla mänskliga dödsoffer under andra världskriget så ryssarna stod för ungefär 40%. Ja. Det kanske man ska minnas. Det tycker jag faktiskt folk ska minnas, kanske inte minst Israel. Ja, nej, precis. Men kanske inte heller minst Sverige. För, inte minst Sverige. Sverige ska minnas. Om man nu tittar då på vad svenska intressen faktiskt ägnas åt för någonting i det här med regeringens goda minne. För det står väl nästan i uttryckt så på fler ställen ordentligt. Alltså att vilka det var som skötte utrikespolitiken för svenskt vidkommande. Men vilka var det som startade? Och de här bankerna har väl lite med det här att göra, tror jag. Ja. Bank of International Settlements bildande där 31, eller från 26 ska vi väl säga då. Mm. Och det är bara att konstatera att i det så har Rothschild mindre del än vad man kan förledas att tro. Ja. Faktiskt. Eller vara förledd att tro kanske, till och med. Ja. Faktiskt. Peter Eriksson är religiöst lagd idag. Redogörelsen i artikeln borde utmana människors sätt att tänka och vilka slutsatser de kommer till. Ja, det kan man ju fromt hoppas. Jaha. Ja. Det har jag hoppats i många år på. Ja. Men igen, men det är sagt, det har också blivit bättre och bättre. Alltså. Det kan inte gå så fort som jag hade önskat. Ja. Mitt problem. Putin hotar att beväpna Nordkorea om väst fortsätter att skicka militärhjälp till Ukraina. Ja, det har Putin och Kim Jong-un kommit överens om i ett nytt säkerhetsavtal. Och ja, NATO flyttar in i Asien, det är ett hot mot Ryssland och det måste vi svara på, sa Putin efter, under en presskonferens i Vietnam enligt CNN. Och vi tog upp det här senast då med Vietnamkrigen, eller först Koreakrigen och sen Vietnamkrigen och rollen de har spelat för det kalla kriget och vi minns ju hur amerikanska, eller ja, vi ska säga så här, hur Morgenthau, ja, delen eller vad ska jag kalla det för då. Den som inte var fullt så där investorentusiastisk som andra delar, uttryckte saken alltså att familjen Wallenberg räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral. Mm. Kan det ha någonting med det här att göra, tror jag? Det skulle inte kunna ha det. Det är ju narkotikahandel. Ja. Faktiskt alltså. Ja, det där är Myanmar. Ja, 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 det är ju det området där nere. Mm. Det är inget snack om. Jag menar, det där jävla, de är på 20 år där nere och krigar med militärer. Att inte de etablerar olika rötter för diverse gods. Allt ifrån knark till människor. Det gjorde det. Det är konstigt. Är det? Det har de alltid gjort förut. Varför har de gjort det här en gång? Kanske det, till och med det där med Kuba. Och, mm, ja, kanske det. Vi vet ju inte riktigt. Nej.
Nej. De har inte sagt något. Ja. Ja, mycket speciellt alltså. Och det här tar Expressen upp på ett sätt som, ja, jättesvårt att se att folk inte ska reagera lite och fundera på, men de här krigen, vad var det för något? Vilka parter var det? Vad var det som hände? Och vad låg till grund för den här utvecklingen egentligen? Mm. Och det är alltid någon kanske förhoppningsvis som läser Expressen som tänker så med dem. Ja. Jag vet inte hur många de kan tänka så. Men grejen, det är ju det. Fan, de har en telefon, det är två knapptryck bort liksom. Mm. Ja. Ja, det här är ju inte bra, alltså tycker USAs, eller ja, det är USA ska man ju inte säga heller, tycker den djupa statens administration. Ja, alltså, kallar man så här. Det här med att Putin och Kim Jong-un kommer överens om speaking terms. Det betyder helt enkelt att den djupa staten i deras respektive länder är kraftigt begränsad. Mm, det kan man säga. Ja, det kan man säga. Mm. Ja. Ja, om ryssarna kan beväpna Nordkorea? Frågetecken. Det måste betyda att allt om fartkameror, vitvaror, mjölkpumpar har varit lögner då i svensk journalistisk, ja, eller svensk journalistik, klanderfri då. Ja. Ja. Nej, det är nog väl front alltså. Ja, han liksom tänker medelsvenskan. Mm. Men jag tror till och med medelsvenskan. I den mån de ens tar del av sån här information, jag vet inte. Nej, det vet inte jag heller. Nej, alltså. Det är nog många som hör oss bort. Och inte sporten heller, för det kommer politik i det med ju hela tiden. Ja. Om man bara har naturprogram snart, kvar snart. Ja. SMHI vill i alla fall ha hjälp med att kolla vädret numera. Och det här med att vädret blir så mycket sämre sen det centraliserades i Norrköping som farmor alltid höll sig med. Det verkar ju ha blivit liksom någon sannsaga nästan nu när det visar sig att det verkar vara det man håller på med. Ja, faktiskt. Det var ju konstigt. Jag har sagt det förr, vill du påverka en hel befolkning för att få ner dem lite, lova vackert världen till helgen fast du vet det kommer spöregna. Då har du en hel befolkning och du sänkt lite grann. Ja. Och Ryssland reviderar doktriner om kärnvapenanvändning. Och det gör de. I NATO vrider Ulf Kristersson blicken mot Atlanten. Vägen där artikel 5 hjälp kan komma om Ryssland anfaller vid Östersjön. Som medlem av Sverige en röst på toppmötet i juli. Den kommer att säga att Ukraina har en självklar plats i alliansen. Alltså, det här är ju märkligt alltså. Och det där gänget alltså med tre nordiska ledare där som, ja, vilket gäng alltså, Alexander Stubb och barnhandlaren och sen den här, vad heter han? Norman, jag kommer inte ihåg namnet på honom. Men vad, och bilden då? Ja, en jävla Jonas Gahr Støre. Mm. Støre. Och som vanligt ser Kristersson inte klok ut. Nej, han ser alltså bara konstigare och konstigare. Miner som är alltså fan direkt efterbliven emellanåt alltså. Ja, det där är konstigt. Mm. Ja. Det där är väldigt, väldigt märkligt alltså. Mm. Mm. Ja, det blir väldigt mycket lite mer påtagligt helt plötsligt vad det här innebär för någonting rent militärt och konsekvensmässigt. Och det ska det bli. Ja. Det, är igen, det är inte för att svenskarna ska bli glada och tycka att gött, fan vad säkra vi känner oss. Mm. Och ja, de 32 länderna ska bland annat besluta kring generalsekreteraren Jens Stoltenbergs plan att NATO-länderna ska förbinda sig om ett ekonomiskt stöd till Ukraina på minst 40 miljarder euro om året. Han vill även att NATO tar över delar av samordningen, den så kallade Rammstein-gruppen, kontaktgruppen för Ukrainas försvar, som idag leds av USA. Ungern har tidigare blockerat förslaget men lovade förra veckan att släppa igenom det mot löfte om att landet skulle undantas från planerna.
Ja, så var det något med språken också. Ja, det var det. Och ungen säger jag. Men det gäller ju samma sak för de här demolerade svenskbyn alltså. Mm. Den som grundlades för att bland annat för att de skulle kunna fira midsommar. Jag tror det blir avmilitarisering, avnazifiering och neutralisering. Hoppas jag verkligen. Det tror jag känner på med det. Faktiskt. Ja. Ja, dagen innan Kristersson och försvarsminister Jonsson flög till Bodö trädde DC-avtalet i kraft genom ett klubbslag i Sveriges riksdag. Och det är ju alltså USA rättigheter då att postera ut, men i anspråk ta Sverige till så stor omfattning och del som man finner nödvändigt. Mm. Så är det. Hur kommer det sig att man ger bort en sån rättighet utan... Man har inget annat val helt enkelt. Nej. Det är den enda anledningen jag kan tänka. Precis. Alla andra val hade varit värre. Ja. Mm. Hade de upplevt. Ja. Så, och det är ju positivt tycker jag faktiskt för... Ja, men det är ändå vår ledning som har satt oss i den situationen där vi sitter. Vilket de inte hade kunnat göra utan befolkningens tysta mening. Nej, Anders, precis. Så då gäller det att få ändra befolkningen på något vis. Alltså. Visst. Du måste åt befolkningen. Ja, annars går det ju inte. Nej. Faktiskt. Mm. Ja, men om ledningen är åt den så är den. Då får du se om det finns någon frisk i befolkningen då som kan ta tag i det. Ja. Mm. Faktiskt. Och finns det inte det så finns det ju alltid atombomber. Nej, nu ska jag ta så. Ja. Mm. Och här är Eriksson också på hugget och nej, det här står vi aldrig ägnar mycket tid åt de östvästliga transportlederna. Nej, ja, inte, kanske inte större Stubb och Kristersson, men andra kanske har gjort det. Jag minns inte, vet jag att jag har pratat lite om de här östvästliga riktningarna på mysen ganska ofta faktiskt till och med. Ja, hon har svårt minne om att hon nämnt det någon gång. Ja. Någonting med någon väg och någon järnväg och någon atlantfiber och någon fibrar. Och, ja. Och, jag kommer inte riktigt ihåg det, men det ligger där borta förresten. Ja, fast det ligger där borta. Ja, men de var 100 meter bort där. Så. Ja. Ja, just det, ja, det håller på. Ja. Jaha, och Vladimir Putin dyker upp i Pyongyang och det får man väl säga var med hurra, skjut och blås. Ja, ja. Det var en rejäl tillställning. Får man lov att säga. Det får man säga. Vilken... Ja. Det är bara konstaterat att det besöket har nog varit planerat ett tag för ett sånt mottagande. Det svänger inte ihop dagen innan. Nej. Det gör man faktiskt inte. Mm. Sen förmodar jag att de övar väl för statsbesök i så det finns det, men ändå. Va? Det drar inte ihop ett sånt där mottagande dagen innan. Nej. Det måste man säga. Ja. Imponerande. Ja, det är, men de har väl alltid imponerat på det sättet. Med sina, jo då, för all del. Marscherar har de alltid kunnat. Ja. Nigel Farage hävdar att provokationer från väst ledde till invasionen av Ukraina. Mm. Och var han helt plötsligt av fart och luft och höjd? Och... Ja, först sa han att han inte brydde sig alls. Alltså, nu är han väldigt... Nu är han i överallt. Alltså. Ja. Men fastän att det var framprovocerat så var det ju ändå Putins fel. Ja, men ja. Ja, det blir bra det där. Det blir bra det där. Ja. Det blir det faktiskt. Och förintelseöverlevare skulle kunna rösta på Le Pen då. Ja, det var väl optiskt så det räcker att blöva alla. Ja. Ja, det tycker jag. Det får man väl säga. Ja. Men sen det var någon annan också om du klickar upp den där. Det var ju den här förintelseöverlevaren då, säger jag. Nationell samling stödjer judar och stödjer Israel. Om det finns ett antijudiskt parti och ett projudiskt parti så röstar jag på det projudiska partiet, sa Claes. Och det är klart, man förstår då om man identifierar sig som jude här i Omen. Jag vill hellre ha ett mänskligt parti. Ja, ja, precis. Och sen får alla folk tro vad fan de vill. Jag vill inte ha partier som är religion. Eller jag vill inte ha religion som ledande. Punkt slut. Nej. That's it. Och judar är religion. Det finns inga judar utan judendomen. Som är en religion. Mm. Abraham Lincoln hade ju funderat lite grann på det där med religionens roll för
om man säger den konstitutionella ordningen i USA. Mm. Och det var ju flera som var lite sådär tveksamma till att man ska, hur tar man in en religion i det här då? Mm. Och inte utgår ifrån individen. Ja, då finns det ju rätt många religioner helt plötsligt. Och då blir det väldigt svårt det här med att få det här avtalet mellan individen och statsmakten då. Mm, vilket det alltså är konstitutionen. Mm, det blir liksom väldigt svårt att få det giltigt eftersom alla hävdar sin tro. Mm. Ja, så det kanske inte är så lämpligt då. Jag tycker att det är det. Gör jag inte faktiskt. Nej, inte som bärande grej i alla fall. Nej. Nej. Det kan vara lite dåligt, ja. Ja. Men tro är ändå tro alltså. Ja, det här med religion så här. Det är ingen som tror likadant om en enda religion ändå. Ja. Exakt likadant liksom. Exakt. Och Hassan Nasrallah, han har koll, säger han. Ja. Men det tog vi där uppe. Ja. Jo, han har allt han behöver för att fightas med Israel nu, säger han. Och som sagt, då skickar Israel iväg lite vit fosfor på hästbollar. Vi vill se. Det kommer nog mer av. Mm. Ja. Precis som det kommer mer ifrån det som hände i Krim. Ja, och Kina sanktionerar Lockheed Martin över försäljning till Taiwan. Ja. Mm. Och, ja, vad fan ska man säga? Ja, vad ska man säga? Kungen och drottningen på bilden. Märklig bild. Kungens öron ser konstiga ut och drottningen ser konstig ut, hela hon. Ja. Så jag höll på så här. Och så har de jordgubbar med också. Det har de, vet du. Det har de. Det är ändå en midsommarbild som har. Ja. Kungahuset har upp den här. Mm. Ja, det är ju kungahuset som har lagt upp bilden. Och vi noterar ju också att kungen har ingen vixelring på ringfingret. Nej. Ringfingret. Han har det. Lillfingret. Ja, han har en ring på lillfingret. Ja. Men ja. Det där med kungahus och så, deras saga lider nog mot sitt slut faktiskt. Ja, och lov. Ja. Ingen Disney-film det. Mm, blev det potthål mitt på E4 också i Timrå där? Ja, så kan det gå. Det får väl NATO fixa då. Ja, eller ja, grejen är att de kommer inte fixa det utan de kommer kräva att vi fixar det. Ja. Så. Ja. Mm. Stopp för lax, Norge vidtar akut åtgärd. Gör då. Jag vet inte, jag fick ett meddelande av någon där initierat och som en natur, en mycket, mycket, mycket naturintresserad människa, alltså så på riktigt, på inte någon hobby. Utan. Han försörjde sig till och med på sin naturkännedom. Ja, så kan man säga. Mm. Och han fick en ingivelse i det här och undrar om inte älgstammen och SCA är motsvarande åtgärd fast i svensk tappning. Mm. Borta i oktober någon gång. Ja, fram mot höstkanten. Alltså, ja, för det är oktober. Ja. Ja, det är lite olika. Det, ja, precis. Men ja, här uppe är det tidigare. Uh-huh. Ja. Och det är konstigt. Mm. Vem är det som vill avverka så mycket? Men det vet vi vem det är kanske. Men den här avverkningen egentligen. Och de vill inte alls ha några äldre. Det ska skjutas bort allting. Alltså. Och det ser ut att märka som att deras bokföring är inte bara kokt. Alltså, och masserad. Utan den är stekt också. Ja, Bocherad och allt bränt. Mm. De önskar nog att den hade brunnit, så kan man nog säga. Men så kan man ju säga. Så den inte fanns alls. Ja. Ja. Spännande tid. SEB, ja. Mm. Det där är ju speciellt. Mm. Väldigt, väldigt konstigt. Alltihopa. Både ja och nej, visst. Mm. Jag tycker det är konstigt att det har kunnat bli så här, men samtidigt inte då när man förstår hur det har gått till. Så. Ja. Nu är vi där vi är i alla fall. Ja, nu är vi där vi är, ja. Mm. Det här är ju spännande.
Kan man verkligen komma så här långt utan planering? Hade vi kunnat hamna här utan att någon har planerat någonting någonstans någon gång? Nej. Nej, det tror inte jag heller. Det är helt omöjligt. Ja, det kan jag faktiskt garantera. Att det är helt omöjligt. Ja. Och är det är spännande. Vad tror du? Kamala och Big Mike. Eller vad blir det för någonting? Ja. Jag vet inte, alltså jag håller allt. Är det Hillary och Big Mike? Det verkar inte, det tror jag inte. Det kan de inte ens tro. Nej, men, liksom nej. Det är det. Ja, men jag plockar fram Hillary. Ja, men det känns inte det liksom som... Det är väl typ det. Eftersom det är typ, jag kan tänka mig, det är typ det sämsta de kan göra. Alltså just därför skulle jag kunna tänka mig. Ja, att ja, men ja, fan, det kan jag det är i övrigt inte. Jag vet inte alls vad som kommer där borta. Det ska bli intressant att se. Ja. Men kan man, att Biden ska gå. Ja. Ja, det ska han. Han ska bort innan, det är ingen snack om saker. Men hela världen kommer att kräva att ta bort den där senile jäveln. Ja. Han ska inte ha tillgång till några kärnvapenkoder, vilket han inte har och aldrig haft. Men ändå, va? Ja, men fram till augusti där, det här konventet. Mm. Fram till dess får han hålla i. Vi måste ju vara kvar. Jajamän. Så vi har hela juli och ser fram emot nya filmklipp när man ja, ja. Och det lär ju komma, det tror jag. Men det tror jag också. Ja, helt övertygad. Helt säkert faktiskt. Och det är väl lite sådär speciellt nu tycker jag. När det vi har pratat om i alla tider då börjar komma ut internationellt så att säga och inåt hitåt då. Mm. Det är ju lite speciellt. Men vi måste ju så att säga vidga våran bas då så att säga själva också. Då är vi framme vid det här vad oss själva som kropp då betraktat och som själ betraktat i den där kroppen. Och vilken roll spelar det i de här sammanhangen när man ska hålla på och tänka tankar i termer av samhällsbyggnad och långsiktig hållbarhet. Mm. Vilken roll fyller den typen av tankar då? Spelar de någon roll? Exakt, det är det. Behöver man ens bry sig om sånt? Alltså? Är det inte bara att köra på liksom? Skulle anledningen till att vi är där vi är vara att det ägnas lite för lite tid åt sånt? Det skulle kunna vara det. Det kunde vara en bidragande orsak. Man skulle kunna säga att det är den allena saliggörande sanningen. Faktiskt. Ja. Mm. Och då är vi tillbaka till det där med igen vad mänsklig kultur måste, alltså det ska utgå ifrån självbetraktelsen. Ja. Det, för om det inte, ja, då utrotar vi oss själva. Ja. Över tid. Va? Och vi gjorde ju bra försök och vi var nog ganska nära. Alltså, men, ja. Ja, för fan. Vi gjorde så. Ingen snack om. Mm. Men nu har det vänt och nu går det åt rätt håll. Nu ska det spelas ut här och fler ska förstå och hänga ihop. Ja. Mm. Och jag tror att vi är på god väg. Ja. Vi är längre på vägen än vad någonsin har varit. Så är det ju absolut. Mm. Men med det, ja, du vet fan, augusti, oktober, september har varit igenom. Då är det nog mycket på gång, det tror jag. Mm, inte minst kanske då ett ekonomiskt haveri faktiskt. För jag har lite svårt att tro att Donald Trump tänker ta ett sånt i knät som president. Men tänkte tror inte jag heller. Nej. Och jag har svårt att se hur de skulle kunna, att han blir president och så pysa ut det här systemet. Jag tror inte det. Jag tror inte ens det är så bra när folkupplysningssyfte faktiskt. Det krävs nog. Men många av de här sakerna kommer ju naturligtvis kräva sin känslomässiga tribut i form av raserade känslogrundande värderingar. Så är det. Så är det ju liksom. Och det går inte att göra så mycket åt den saken. Och om man pratar om, som vi diskuterade igår, de här lyckoexperterna. Ja, alltså, det snackade vi lite om igår. Ja. Det där är ju märkligt. Alltså, alltså forskare i lycka. Ja. Ja, en sån måste ju vara en jävla fena på det här med känslogrundande värderingar. Man kan tycka. Man tycker, alltså, det är svårt med lycka utan såna i alla fall. Det måste ju finnas, annars så vet jag inte. Ett liv utan känsla kan ju knappast betraktas som lycka.
Nej, det måste bli traktat som olycka faktiskt. Ja, i alla fall meningslöst. Ja. Faktiskt. Och det där är ju märkligt. Ja. Att det kommer liksom inte dit hän. Nej. Och det har ju ingenting med ismer att göra. Det har ingenting med olika, vad ska vi kalla det för? Dogmer eller olika teoribildningar inom politiken. Det har inte med det att göra alltså på något vis. Man kan säga att politiken är så, som sådan är ju liksom, det är något, ett banalt spel på något vis med olika fördelningsbaser av för tillgångar helt enkelt. Ja, och det ena är till allas fromma och det andra inte det. Mm. Så kan man säga. Ja, visst. Mm. Och det finns ju inget annat. Det är allmän nytta eller egen nytta. Mm. Och det är upp till individen att ta det här i alla fall. Ja. Ja. Det är liksom bara så. Det är inte jättesvårt så. Ja, det är inte jätteenkelt heller kanske. Men liksom det är just det att det är upp till individen själv. Ingen kan göra det åt någon annan. That's it. Ja. Där är vi ensamma, även i sällskap. Det bara är så. Vad är det? Mm. Och det är inget dåligt i det alltså. Det är det inte. Men det kan ju som sagt bli lite grumsigt och grumligt i tankekedjorna. Några. Hit och dit alltså. Ja, absolut. De kan bli lite ofullständiga. Ja, faktiskt. Och jag tror inte heller vi ska förlita oss på, eller så mycket på, eller för mycket i alla fall, på det här med liksom, det kommer en serverad lösning som är helt acceptabel för alla, eller måste accepteras av alla. Det är liksom, det är ingen höjder om det behöver bli så. Det ska på något vis vara så att människan, samhället, individerna ska söka sin egen utveckling för att nå acceptans för vad som måste gälla för samhällets långsiktiga hållbara utveckling. Det har jag inget att lägga till. Nej. Det är ju så. Det är ju så. Mm. Jag vet inte vad med, fast jag menar. Jag har inget att lägga till det liksom. Det är... Nej. Och igen så säger du, om inte individen gör det så gör ingen det. Ingen kan göra det åt någon annan. Det bara är så här. Det... Ja. Det är det där vanliga. Varför tror du det du tror om det du nu tror någonting om? Mm. Vet du ens det liksom? Ja. Var kommer det ifrån? Mm. Ja, fantastiskt. Fantastiskt får man lov att säga ja. Mm. Till och med så här tidigt. När man nivån höjs. Det gör det. Det tycker jag. Och vad lämnar det här vår valda församling? Ja. Om det nu är, om det måste göras, så bara individen kan göra det. Jag har lämnat det på allt. Vad ska Ulf Kristersson och hans parti göra åt det? Vad ska Sverigedemokraterna göra åt det här? Jag hoppas du inte förväntar dig något svar. Faktiskt. Mm. Och om man inte ens resonerar i termer av det här då? Nej, inte ens resonemanget. Finns tanken? Det? Finns. Jag menar, man behöver ju inte vara glädjeforskare för att tänka sig att man, det här med känslogrundande värderingar, det kan börja ha en del med rätt mycket att göra. Ja, liksom. Ja. Och på tal om Jimpan förresten, och jag såg på X där, han hade ju skickat ut någon midsommargrej och där stod det något i ganska ordagrant i alla fall, att vi dansar de små grodorna inte för att vi är bättre än andra, utan för att vi är vi. En sak ska du klart vara, Jimpan lilla. Jag vill inte bli sedd som en liten grotansare. Det är inte jag. Det är... Vad fan ska man säga? Ja, jag vet inte. Alltså, det där är ju... Jag kan ju säga så här att jag... Om man nu säger då att kroppen är... någon form av spegel av... Så... Beteenden i alla fall av kroppen. Ja... Så vet inte jag liksom om neuromuskulär självkännedom gör Jimmy till någon storhet per automatik alltså.
Det här är svårt att se alltså riktigt hur det här går till. Det verkar sakna väldigt stora delar i det här. Det är lite yoghurtsäckor bland dem allihop, ja. Ja, det verkar liksom finnas ett, vad ska vi säga, ett genuint drag av självförakt i det här någonstans. En liksom inneboende osäkerhet, ett tvivel. Ja, det här tvivlet som gnager hela tiden. Bygger liksom på det här självföraktet. Man gillar inte bilden man ser av sig själv alltså. Självbilden. Och självbilden har med känslogrunden och värderingar att göra på något vis. På något vis? Något litet vis bara. Ja. Typ lite större än bara lite. Ja. Så är det. Så är det. Ja. Med det, Conny. Men det är så den här måndag morgonen över. Ja. När slutar den morgon på dygnet? 9, 10? Jag vet inte exakt egentligen. När börjar den solen gå upp ungefär förmodligen? Ja, det borde det göra. Ja. Men sen när blir det förmiddag? Lunch kan vi säga runt 12 eller? Ja. Eftermiddagen när det går den igång egentligen. Och vem har bestämt det? Ja. Det är ju märkligt. Tid är märkligt. Ja, tid är märkligt. Tid är jättemärkligt. Tid är märkligt. Framförallt går det att göra väldigt märkligt om man anstränger sig lite. Så är det. Och vill att andra inte ska förstå. Mm. Mm. Ja, så är det. Det går också att göra väldigt enkelt. Tid är nu. Mm. Så är det också. Det är den enda tid som någonsin kommer att finnas. Allt annat är mentala föreställningar. Dåtiden finns inte och framtiden finns inte heller. Den finns nu. Allt finns nu. Och man kan väl säga att det som är gjort går inte att göra ogjort. Men det, för det är bara nu liksom så här. Men däremot det som kommer, det går att skapa. Mm. Det går att göra. Så kan man säga. Och då är det ingen liten fördel om tanken finns inblandad i den här ekvationen. Det beror ju lite på hur tanken ser ut i för sig. Ja. Men ja, jag säger inte emot det, absolut inte. Mm. Det krävs tanke oavsett när det ser ut faktiskt. Mm. Ja. Det är så är det också. Och ja, det då, givet då att man vill någonting väl. Ja, eller oavsett vad man vill så är det nog bra grej att tanken är med. Ja, alltså utan tanke så ja, men fan, då blir det, vad ska vi säga, då blir det ju ryskt. Ja, ja, det kan man säga. Det, och det här med primitiva känslornas dominans över vårt beslutsfattande, det måste vi nog sluta lite grann. Vi måste ta ett steg till att bli mindre filosofisk materialism. Materialistiska och bli mer filosofiskt, idealistiskt orienterade i det här. Vi är vad vi vet, den enda varelsen på den här planeten som har förmågan att höja oss över de här primitiva. Och när vi säger primitiva, det är ju inget dåligt, fan, de är ju grundläggande. Ja, det är liksom, alltså, utan dem så utan ingenting, händer ingenting. Så det är inte att snacka ner dem, men de ska inte styra mer än utvändigt. Nej, precis. Alltså. De leder bara till sin egen excesser i sig själv, ja, alltså. Och de skapar bara negativa effekter. Faktiskt. Mm. Ja, med det så säger väl vi tack så mycket för att ni finns. Det gör vi. Tack för att ni gör. Ja, och vi återkommer i alla fall, ja, på onsdag. Ja, jag sitter nog på tåget på onsdag. Ja, och ni ska ha en fantastisk vecka i vad som nu kommer. Det kommer bli, det väldigt dramatiskt. Vecka. Absolut. Det gissar vi på. Ja, det gissar vi helt sådär bara på. Mm. Så är det. Ja. Ja, kära vänner. En trevlig måndag önskar vi, så hörs vi senast på onsdag. Ha det bäst.